Ja, men det gick ju bra senast vi spelade Allsvenskan här hemma på Grimsta. Och vi tänker att vi kör igen. Nu på torsdag är det dags för Elfsborg att komma på besök. Här kommer två tips till dig som ska se fotboll på Grimsta. Passa på att ladda ner den nya BP-appen till din mobiltelefon så har du ett digitalt medlemskort. För du visste väl att alla BP-spelare och ledare har fri entré på matcherna i Allsvenskan här hemma på Grimsta. Vi skulle ju kunna säga att vi har 4 500 säsongskort ute, men vi är inte riktigt så kaxiga. Hej, spelare BP. Ja, medlemskortet, digitala medlemskortet. Vadå för digitalt medlemskort? Ja, men i BP-appen. Vad fan. Här. Välkomna. Tack. I år har vi utvecklat våra serveringar på Grimsta med ett bredare utbud och ja, lite möjligheter till förändringar från match till match. Något som är väldigt gott är ju nachos. Och du kan passa på att äta det här goda till de tre nya poängen som ramlar in på Grimsta på torsdag. Och du, bokar du biljetten via den här länken, ja, då blir det faktiskt lite billigare också. Vi ses på Grimsta.